Alfons Åberg. Han har det ensamt. Han har nyss flyttat till ett nytt ställe och känner inte barnen här. Han leker inte med någon. Han törs nog. Tur att Molgan kommer. Det är Alfons hemlige kompis. Molgan är den bästa kompis man kan ha, tror Alfons. För Molgan, han är aldrig besvärlig eller tjurig eller ska bestämma, utan gör precis som Alfons vill. När hon leker tåg, då får Alfons själv vara lokförare. Molgan, han är bara passagerare. Men han bråkar inte för det. Han är en hemlig kompis. Och när man torkar disk, så kanske en tallrik flyger i golvet. Det var inte jag, det var Molgan, säger Alfons då. Men Molgan, han blir inte arg för det. Nej, han är en hemlig kompis. Och stark är Molgan också. Ibland blir han jättestor och lejonstark. Ja, då kan han rädda 3 stora killar på en gång. Så Molgan är nog den bästa vän man kan ha, tänker han. Det finns bara ett fel med honom. Och det är att Molgan kommer aldrig när det verkligen behövs. Som när stora killar jagar en. Och sprutar ner i hela jackan. Med vattenpistol. Då är Molgan borta. Han kommer tillbaka först när de andra har gått. Annars är Molgan den bästa kompis Alfons vet. Men en dag försvinner Molgan. De var på väg hem, upp för trapporna i det nya huset. Plötsligt hördes ett förfärligt oväsen. Och det är då Molgan tycker det är dags att försvinna. Vad kan det vara som gråter så sorgligt där uppe? Jo, en pojke. De stora killarna är starka och slåss. Och jag får inte vara med och leka. Och jag har trillat. Så det blöder. Och min mamma är inte hemma. Jag har tappat nyckeln.
och jag kan inte komma in. Allt det där snyfta pojken som heter Viktor. Då glömmer Alfons att han är blyg. Och han säger, du får gärna komma in till mig. Jag är inte stor och inte stark. Och slåss, det gör jag inte heller. Ska vi ringa efter ambulansen? Det är nog bättre att leka lite, säger han. Och det vill Alfons gärna göra. De bygger höga torn av klossar utan att välta. Och de leker tåg. Och Viktor får bli lokförare. Och när de ska ha saft och bullar så säger Alfons, du får gärna ta största bullen, Viktor. Det gör ingenting alls. Och när Viktor måste gå hem så bestämmer de att de ska leka ihop imorgon också. Och sen den dagen är Alfons och Viktor alltid tillsammans. Det är härligt att leka. Det är härligt att känna någon. Härligt att ha en riktig, riktig bäste vän. Men det kan vara krångligt också. För nu är de inte alls så där snälla jämt. En del dagar är de hur osams som helst. Och ändå är de bästa kompisar. Hur kan det vara så? Jo, för att Viktor, han kommer alltid när man verkligen behöver en vän. När någon främmande stor kille närmar sig och ser farlig ut. Genast kommer bästa kompisen och räddar en. Det är skönt. Det tycker i alla fall Alfons Åberg. Molgan har Alfons glömt för länge sedan. Men Molgan, han är inte arg för det. Han bara försvann. Ingen vet vart. Kanske till någon annan som är ensam och ledsen och behöver en hemlig kompis.